1163 Det lyder så här En konservbiljett kostar 200 kronor, 280 kronor mer än en biobiljett. Tre konservbiljetter kostar lika mycket som 11 biobiljetter. Hur mycket kostar en biobiljett? Det var en fråga. Så om vi kan beteckna lite grann då Vi betecknar X som är biobiljett Så. Och sen betecknar vi eh, konserbiljet som är X plus 280. Det ska vara 280 kronor dyrare konsertbiljett. Så. Eh, tre konserbiljetter, alltså tre stycken konservbiljetter är lika mycket som elva biljö, biobiljetter. Så, nu har vi en ekohund. När man är en ekohund så kan man lösa x. Eh, ni har parentes också där. Så parentesen säger till oss att vi multiplicerar den som är utanför parentesen med varje term. 3 X plus 024, 6, 8, 840 är lika med. Vad händer? Fixat lite. 840 är lika med 11 X. Då har vi 11 X här. 3 X där. Den som är mindre ska vi flytta. 3x. Så har vi 8x. Det är lika med 840. Den här är 0. Och sen dividerar vi med 8. Så dividerar vi med 8. Så får vi x. Och då har vi 1, 0 och sen 5. 105 kronor kostar en biljett.